Det här gänget ska nu bege sig ut på en turné runt om i landet och som vi kallar det, dammsuga hela Sverige på talanger. Vi kommer börja den 5 mars i Malmö, bege oss vidare till Östersund den 18 mars, 26 mars i Göteborg, 2 april i Skövde och den 9 april avslutar vi turnén i Stockholm. Och det är ju vid de här stoppen som ni som sitter där hemma har möjlighet att få träffa den nya juryn, få sjunga för dem och förhoppningsvis, om allt går som vi har hoppats, bli en del av Idol 2016. Det ser vi väldigt, väldigt mycket fram emot och jag hoppas att ni gör det också. Yes. Det är taggade och laddade. Det kommer bli oerhört spännande det här. Mm.